Dagens dagens så blir det småbolag, småbolag, småbolag. Men inte i Sverige, utan i USA. Det kommer bli en hel del aktiecase. Det vet jag att ni älskar. Men även jämförelser mellan USA, Japan och Europa. Hur funkar börserna? Och en hel del nyckeltal. Vilka ska man kika på? Med mig har jag förvaltare för Dino Rigeries amerikanska småbolagsfond. Så jag säger varmt välkommen, Linn Tack, Tack. Småbolag älskar våra tittare. På det så älskar man också USA för det har gått hur bra som helst. Du gör båda småbolag i USA. Hur känns det just nu? Det känns bra. Jag tror att det kommer vara bra framöver. Så att Det är alltid kul med småbolag och amerikanska småbolag. Så att om du frågar mig om ett år så säger vi samma sak kanske. Alltså, grejen med USA har ju varit att det har varit, skulle säga, techbolagen. Och då menar jag inte hela branschen generellt utan det är några stycken handfull stycken. Typ Nvidia, Microsoft, Apple, eh, Amazon, Alphabet som helt dominerat. Mm. Både medialt och även i indexen, avkastningen där. Mm. Ehm, hur ser det ut därunder? Är det liksom lite bortglömt? Ja, ja, det är det ju såklart. Eh, som vi ju alla vet. Liksom. Men, men USA har ju så mycket fantastiska bolag som folk borde ha bättre koll på. Och det är ju så roligt då att jag kan få komma hit och, och prata om några av dem tillsammans med dig. Eh, så att, eh... Men det finns ju ganska stort utbud, mm. upplever jag. Alltså, så här, jag. Du har ju varit förvaltare för andra länder, vi ska komma in på det lite senare. Men om man jämför internationellt så är alltså väl USA en 10 av 10 aktiemarknad? Ja, ja, ja. Alltså det som är så kul med USA det är att det är ett så stort land. Det är liksom ett land med nästan 350 miljoner invånare. Det är otroligt entreprenöriellt. De är väldigt duktiga på att starta bolag och faktiskt låta dem växa och bli stora. Så alla de här sju stora bolagen som vi pratar om idag de har ju någon gång varit små på den marknaden. Så, att, så att förhoppningsvis så sitter vi här och kanske pratar om något av bolagen som sen kommer att bli ett av de stora. Och Nu tycker jag att vi jämför lite länder. För du har ju varit tidigare, ganska många år, förvaltare i Japan. Mm. Mm. Och du bor ju i Sverige och Europa och du är nu en förvaltare i USA. Hur skiljer sig börsklimatet och entreprenöriella klimatet de länderna emellan? Mm. Den största skillnaden, förutom då att USA är ju ett stort land, så alla småbolag som är där behöver egentligen inte växa någon annanstans än på sin hemmamarknad. Det är samma språk, det är samma lagar i princip runt om i en sån stor marknad. Det är ju en stor skillnad mot Sverige. Om du ska bli ett stort bolag i Sverige så måste du gå utanför gränserna och då är det ett annat språk som man sedan måste sälja sig, sälja sig in på. Men det som det som är den en liksom, största skillnaden som jag som investerare ser, det är ju för det första då Japan där du alltid har en tolk när du pratar så att, så att du, du kommer bara på varje möte tar ungefär ja, dubbelt så lång tid som det gör det i USA, plus att du har ett filter mot företagsledningen. Så du vet kanske inte exakt vad nyanseringen i det som personen säger jämfört med USA, där du som småbolagsförvaltare träffar du ledningen i första hand. De har oftast inte en IR-person, utan då, då pratar du med CFO eller, eller ja, eh, VD. Då får man ändå liksom, storyn direkt av vad, vad bolaget är. Um, Sen är ju USA mycket mer individualistiskt och kapitalistiskt än... Ja, extremfallet är väl Japan. I USA så kommer investeraren först. I Japan kommer de sist, i princip, efter alla andra intressenter vilket syns på hur man presenterar för förvaltare och investerare i USA så är det serverat vad man vill höra som, som aktieägare eller investerare medan i Japan är det inte riktigt så än. Man, man förändrar sig mycket. Man har en ny bolagskod som man, som man sakta men säkert försöker förändra då till att bli lite mer effektiv och så vidare. Um, men ser också på balansräkningen. Den är mycket mer, uh, mycket mer effektiv i USA än vad den är till exempel i Japan. I Japan så har man väldigt stor kassa för att, för att det kan man behöva för en för dag, liksom. Men jag skulle komma till just det. Min fördom är att uh, vinsthanteringen i dessa tre regioner. I Japan, då bara hårdar man kassa. Alltså till mm. oändligheten. Mm. Uh, till absurdum. Det kan liksom vara... Det finns kassa för decennier framöver. Ni behöver aldrig mer kassa fram till 2040, 2050. Men de bara fortsätter fylla den kassan. I Europa, då är det mycket utdelning. Och i USA är det mycket aktieåterköp. Mm. Stämmer den fördomen? Eh, ja, det gör det nog till viss del. Och om man tittar på Japan så försöker man ju förändra det här nu med, med olika... Det är inte hårda regler, men man försöker pusha dem till att man ska bli mer, mer effektiv på hur man tar hand om sin balansräkning och kassaflöden och så vidare. Eh, om jag tittar på mina amerikanska småbolag idag så är det såklart aktieåterköp, men, men många fall, för så som, som jag och min kollega Jessica, vi vill gärna ha en stark ledning och ägare och många gånger så kan ju de ha ett stort insiderägande i bolaget och då kanske inte aktieåterköp är det bästa för att det blir liksom ingen likviditet kvar, kvar i aktien. Så att hos oss eller de bolag som vi tittar på så är det väl kanske främst utdelningar, om det är det. Vi tycker inte att, att det behövs utdelningar om bolaget kan lägga pengarna på att investera för framtiden. Framtida tillväxt till exempel. Vilket som småbolag man kanske behöver göra då för att kunna bli större. Men generellt, vad tycker du om aktieåterköp? Det är inte så vanligt i Sverige. Det, det blir vanligare men det är inte i USA så känns det som att det är nästan istället för utdelning i jättemånga fall och kanske speciellt i de stora techbolagen. Ja, och där, det har jag egentligen ingen koll på egentligen. Och som sagt, jag tycker att om man har möjlighet att kunna investera i tillväxt då tycker jag att man ska göra det först och främst. För att det gagnar ju en aktieägare också långsiktigt. För att jag och Jessica, vi investerar långsiktigt så vi vill hellre se att bolaget finns kvar om fem år än att man har delat ut alla pengar och inte finns kvar. Jag tänkte ta en tittarfråga, för jag har fått lite tittarfrågor. Och det är Bubbel-Jack som undrar. Hur mycket insyn har hon i bolagen hon investerar i? Träffar hon ledningen i bolagen? Och ja, blir det mycket USA-resor? Det blir det. Det blir kanske inte så mycket som folk tror att man, att man reser. Särskilt inte efter corona, när det blivit mycket enklare att ha virtuella möten. Men jag reser väl ett par gånger per år. Och vi äger 30 av i fonden idag och det är väl ungefär där vi vill, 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 ha, vill vara. Och vi, vi pratar med ledningen i de bolag som vi investerar i för vi är långsiktiga investerare i de bolag som, som vi investerar i. Så att det är viktigt att, att få förståelse för affären genom att prata med, med personerna som, som leder affären. Med det sagt så vill vi inte ha uppdateringsmöten varje kvartal, för det är inte så vi jobbar. De här Ledningen har bättre saker, förhoppningsvis, än att prata med oss varenda kvartal. Och vi vill inte komma ledningen så nära heller, för att vi vill fortfarande liksom ha en armlängds avstånd till, till vad de säger, så att vi ändå kan analysera orden och det de säger, att de faktiskt gör det de säger, och att det är i linje med varför vi har investerat i bolaget. Och när jag tänker på just bolagen som ni har i portföljen, vi kommer gå in på det, men upplever att det är mycket mot industri? Det är det nog. Däremot, det som är så, så kul med USA, det är att många av de här bolagen är väldigt nischade. Så att även om de då, eh, sorteras in i en gexsektor som, som är industri så kanske de egentligen inte är ett typiskt ja, verkstadsbolag som man tänker sig. Så, att, så att vi gillar egentligen inte... Vi tittar bara på bolaget. Alltså, står in i bolaget, det är vi, liksom affärsidén och det de gör snarare än vilken sektor de tillhör. Sen har det blivit så att många av dem faktiskt är då inom industri. Men, men underliggande tillväxten den är liksom sin egen ändå. och inte... Utifrån. Men, vad är det du gillar att se? Gillar du att det är en stark ägare eller att den är kanske en marknadsledare i en liten nisch? Eller hur? Vad, vad värderar du högst? Eh, båda de där grejerna, är jätteviktiga. Så att, helt rätt ute. Eh, vi vill för det första så vill vi investera i bolag som vi förstår oss på. Så det är relativt enkla bolag. Vi vill inte bli eh, bortdribblade <laughs> i någonting, utan vi vill kunna förstå vad man gör. Eh, sen så ska de vara marknadsledare eh, på en marknad. Oftast blir det ju USA, men ibland är man också det även, även globalt sett. Och vi vill ha en underliggande tillväxt på marknaden som de befinner sig i, så att vi faktiskt kan se är att bolaget kan växa framöver och inte bara ta marknadsandelar. Sen har vi ett gäng kpi som är väldigt viktiga för oss. Om man ska hitta 30 innehav på en marknad som har flera tusen så måste vi sortera bort lite grann. Och Också för att sortera bort lite av en stor risk som finns i att... Om man har 30 innehav då kommer det vara ganska volatilt, från tid till annan oavsett. Och Då vill vi ta bort så mycket risk som, som vi inte kan rå på. Liksom, i, i Det och det handlar om att vi investerar i välskötta bolag. Det säger alla att man gör. <hör> <hör> så att, så för oss så betyder det att bolagen är lönsamma. Det säger också alla. Men, men för oss så betyder det lönsamma på nedersta raden. Så det är alltså vinst efter skatt. Så inte på ebitda-nivå eller rörelseresultat. Nedersta raden. Det är jätteviktigt. Sen har vi eh, starka kassaflöden. Otroligt viktigt. Och också låg skuldsättning. Och Sen går vi tillbaka då till, till en stark ledning och ägare. Och Det har att göra med att vi vill att bolagen ska finnas där och, och gå bra över lång sikt. Så att vi investerar precis som vi själva gör liksom, i bolaget. Och Det tycker vi många gånger att vi ser i eh, grundarledda eller grundarägda bolag. Så alla bolag behöver inte vara det, men eh, i dagsläget är ungefär hälften av innehaven i vår fond grundarägda eller ledda. Och Du sa det här med vinst på sista raden. Jag vet att... Eh... Uh, är det inte Warren Buffett som brukar kalla EBITDA för bullshit earnings? Ah, okay. mm. Och att uh, det verkligen är det sista raden som gäller. Uh, hur ser då värderingen ut? för att så här, ämen, Låg skuldsättning, äger ett bolag, um, vinst på sista raden. Det känns som att det vill många ha. Blir mm. inte det att man, en värderingsfråga i många fall? Det blir det. det är ju såklart, kvalitetsbolag har ju en högre värdering och så kommer det ju alltid att vara. Och det blir ju en tilt i vår fond såklart också. Och det, den tilten är vi villiga att ta. Sen är det klart att, att Allting har ett pris. Och vi tittar oftast utifrån såklart vilken, vilken bransch som bolaget befinner sig i hur de brukar värderas historiskt, vilken typ av marknad vi är inne i och så vidare. Men generellt sett, såklart, så är det, det här är ingen value fond, utan ja, Lite högre värderingar. Men vi pratar, snittet kanske ligger någonstans på 25. P25? P 25? Ja, precis. Ja. Mm. P25. Och då... Funderar jag på just det här med värderingarna. Är det så att när du hittar rätt bolag och den är inte är alltför högt värderad men det är inte billigt. Mm. Hellre köper du det än att det ser väldigt billigt ut, men det finns lite problem framöver? Ja, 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 absolut. Så när vi, när vi hittar nya innehav som vi tycker är intressanta, då gör vi alltid en första check på hur de historiska siffrorna ser ut. Det betyder ju inte att de kommer <här> göra lika bra framöver såklart, men det är ändå ett bra um... Det visar ändå på liksom att man har klarat olika kriser förut tidigare under åren. Man kan ändå titta på hur ledningen har pratat i olika, i olika sammanhang och om man faktiskt gör det man säger att man gör. Så att de flesta av innehaven i fonden har en historik, ganska lång historik. Vi har bolag som är 100 år gamla i fonden. Så att det är viktigt. Wow, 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 wow. Gillar du utdelningsaktier? Då är det din tid just nu, för det är nämligen utdelningssäsong. Så många bolag ger utdelning i dessa tider. Men vilka bolag ger mest utdelning i procent? När är deras ex-dag? Sånt är viktigt att hålla koll på. Därför har vi satt upp en sida på Nordnet som heter nornet.se utdelningsaktier Klicka in där så hittar du all information du behöver. Kom ihåg bara att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. Börsen ger och tar, så på samma logik som man kan tjäna pengar finns det en risk att man förlorar pengar. Läs på innan du tar ett investeringsbeslut. Tillbaka till podden. Här har en fråga. Finns mycket månadsutdelare? Gillar hon dem? Och jag vet att I USA finns det ju flera bolag som delar ut varje månad. Eh, är det någonting ni kikar på? eller spelar det Hur ofta utdelningen kommer? Det ingen roll? Alltså, eh, det är ingenting som vi tittar på, helt ärligt. Utan, utan de här kopiorna som jag sa för ett tag sen, det är egentligen det som är viktigast. Så egentligen spelar inte utdelningen särskilt stor roll. Vi har in, innehav i fonden som delar ut kvartalsvis, som inte annat. Eh, men, eh, men det är inte huvudsaken till att de finns i fonden utan det handlar om att det ska finnas en, en, en bra stor i bolaget att det ska vara en intressant tillväxtmöjlighet framöver och att de är välskötta på de här lönsamhet, kassaflöden och skuldsättning. Och vi fortsätter på lite eh, titta här. Några bolag i fonden hon diggar lite extra och då kommer vi till aktiecasen. Eh, frågan kommer från Ja. Mm. Vad har du för aktiecase i portföljen just nu? Eh, ja, men, första som jag tänkte att vi kunde prata om, det har vi pratat om tidigare Ara, för några år sedan. Mm. Winmark. Just det! Eh, den här franchisegivaren som har, de äger fem etablerade eh, varumärken inom second hand. Och det har gått jättebra sen, sen sist vi pratade. Och jag tycker att Det är också ett exempel på att visa på att vi är långsiktiga. Så vi gillar bolag som faktiskt kan vara med under lång tid. Och det här är ett innehav som vi haft i fonden sedan 2016, då fonden startade. Men det är alltså, de äger fem etablerade varumärken inom second hand. Så det är allt ifrån damkläder till barnkläder, och barnprodukter sportartiklar och faktiskt också lite musikinstrument. Och de gör det här i fysiska butiker. Så de väljer ut vem som får starta en butik och var någonstans de får starta. Och det är ju väldigt många som, som vill starta en butik hos eller via då Winmark för att de är så himla duktiga på det de gör. Och de hjälper butiksinnehavare med exakt vad de ska köpa in, när de ska köpa in det, hur mycket pris de ska ta för det, hur mycket det ska kosta att köpa in, var i butiken man ska ha det. Alla de här grejerna som gör att du faktiskt kan göra en bra affär som, som butiksinnehavare också. Eh, och det, det här är ju ett koncept som, som redan för några år sedan började växa sig mycket starkare i takt med att man, man, man vill vara mer hållbar som konsument. Och det är såklart du kan inte bli, ja, att, att inte köpa några kläder skulle ju vara det mest hållbara, men om du har barn så växer de och då måste du ju köpa kläder och eh, då är det bäst att göra det då, eh, second hand. Så man har en underliggande liksom, trend på marknaden som visar att det blir mer och mer inriktat på just uh, second hand. Men i Winmarks fall så handlar det framförallt om att folk har faktiskt inte har råd att köpa någon annanstans. Deras snittkorg, eller snittköp, i deras butiker är under 10 dollar. Och det är också, också anledningen till varför vi tycker det är så viktigt med att det finns fysiska butiker. Det finns liksom ingen ekonomi att köpa runt ett par barnsocker runt omkring i, i landet. Dels kostnaden för det men också koldioxidutsläppen som följer med det. Så det blir ju inte särskilt hållbart då om du ska köpa online idag. Eh, och om man då går tillbaka till Winmark som ju då egentligen bara är en franchisegivare. De får alltså avgifter eller eh, inkomster från de här butiksinnehavarna som egentligen rasslar ner genom hela resultaträkningen. och mm. Enormt starka kassaflöden, stark balansräkning. Eh, avkastningstalen på bolaget är ju höga. Men eh, vart är de? Alltså är de regionalt stora i någon speciell region? Kalifornien, New York eller är det här över hela USA? De finns över hela USA. Eh, huvudkontoret ligger i Minnesota, eh, så, att, så att där har de ju såklart eh, många butiker. Men sen, det finns 1400 butiker idag. De säger själva att det finns möjlighet att öppna 2000 till 3000 butiker till. Jag tror att de inkluderar Kanada i viss mån där också. Eh, men det är, du kan tänka dig att eh, det här är i klass med, eller faktiskt under nivå på Myrorna. Svenska myrorna är och Det är ja. superhärligt att gå in i de butikerna. och Det här kan man säga, det är... Det är liksom Frälsningsarmén. Det är, det är, du går inte dit för att hitta vintage. Du går dit för att köpa kläder som dina barn ska ha någonting på sig. Så. Och det här är ju en marknad som växer. Mm. Hur, hur mycket finns tillväxten kvar i USA? Hur mycket är det att de behöver blicka utåt? Det är ju så bra. Det är ju så stort land så de behöver inte blicka utåt. Det är bara domestikt. Och de har, de har som sagt de har 1400 butiker idag och det finns utrymme för, för dubbla det. Um, mer än dubbla då totalt. Så att um, uh, de kommer kunna växa länge framöver. Och de är väldigt restriktiva med vart de låter en, en franchisetagare få starta upp också. Så att uh, det här är inget bolag som växer jättemycket starkt, utan snarare att de, att de bit för bit växer. Hur gick det under coronapandemin för dem? Det gick ju Jättedåligt först, i och med att allting stängdes ner. I och med att det är fysiska butiker så, så eh, kunde de inte hålla öppet. I princip någon butik. Eh, så att, eh, om man tittar på aktiegrafen så har man ju ett rejält dipp under då våren 2020. Men sen i takt med att man börjar öppna upp igen så eh, behöver ju folk ha pengar. Och under den här tiden var det också många som av deras konsumenter som hade kanske förlorat jobbet eh, och som kanske behövde köpa ännu mer av sina kläder där. Och så lämnar lämnade in mer. För du, du kan ju också lämna in kläder. Du säljer kläderna till, butiks, till butiken du går in och sen kan du också få en credit i den butiken. så att Du, du lämnar in mindre kläder och sen så köper du större kläder till dina barn, till exempel. Och Det här konceptet... Du nämnde mm. lite grann innan. Det finns en hållbarhetsaspekt i det men mm. främsta drivkraften är ekonomisk. Uh, och den kommer... Jag tänker så här. Om välståndet ökar i USA, kommer folk sluta handla där? i uh, Nej. Alltså, problemet i USA är att du har ju ganska stora skillnader. Folk blir rikare, men det är också folk som blir fattigare. Så det är, ingenting, det är ingen risk som vi ser, tyvärr. Uh. Uh, utan uh, de kommer alltid ha <laughs> köpkraft. Och då eh, undrar jag om eh, gör de utdelning? Det gör de. Alltså, precis, det gör de. Och det, det är en viktig aspekt i, det här, eh, i den här aktien. Det är att de gör kvartalsvis eh, utdelning, men sen, eh, från tid till annan och aktieåterköp. Nu har de, grundaren äger fortfarande mycket aktier så att det är ganska dålig likviditet i aktien. Så att de föredrar utdelning i det här fallet och mm. de gör ofta en stor extrautdelning per år. Så, att, så att det får man ju ha med då i, i det här, eh, när, man, när man tittar på det. Ja, det, det Extrautdelning, det är att eh, om det sker för ofta, mm. börjar man undra... Så här, ah. Ja, att det kom, om man blir besviken om det inte kommer. Ah, exakt. Ja, det, så det, det, det skulle man kunna vara. Med. Det är lite men... som när vissa företag går åt andra negativa hållet. Har engångsposter varje kvartal, mm. alla kvartal, <laughs> i ett decennium. Mm. Eh, nämner ingen namn, men det finns några. där ute. Mm. Vi går vidare till nästa case. Mm. Eh, ja. Eh, det är också ett som, som eh, vi, har inte pratat om tidigare, men vi har haft det länge i fonden. Och det är eh, Interparfums. Eh, de... det. ska säger rätt här nu med allt de gör. De, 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 de producerar, distribuerar, marknadsför och säljer parfymer på licenskontrakt för kända lyxvarumärken. Så att, eh, nu ska se om man, Mont Blanc till exempel, om man går in på Arlanda, City eller eh, NK så eh, många av de parfymerna som finns där är faktiskt då Interparfums som, som säljer på licens då för de här stora varumärkena. Och den här prestigeparfymmarknaden den växer. Runt omkring 4–6 procent årligen på grund av att folk vill känna tillhörande till de här lyx, lyxmärkena. Man kanske inte har råd med en, en dyr väska, eller en klocka, eller en parfym eller en eh, diamant, till exempel. Men man vill ändå känna tillhörighet till det här märket. och Då kan man istället då köpa parfymen. Så trenden är väldigt Viktig. Och sen eh, framöver så ser man också eh, en stark tillväxt i, i Asien och främst då Kina, som i princip i dagsläget inte har, har hittat parfymen än. Utan, utan Europa är ju liksom väldigt penetrerat. Nu börjar man hitta en stil att man kanske har flera parfymer, så att man ser fortfarande en stor tillväxt i Europa. USA ligger väl strax därefter. men, men i, I Kina så har man inte alls samma uppfattning om parfymer. Men det kommer. Det är i dagsläget väldigt väldigt lite. så Det är fortfarande den här andra delen som är, som är intressant, då, tillhörande trenden. Och IPAR, inte de växer dubbelt så snabbt som marknaden på grund av att de är sjukt duktiga på det de gör. Och att de här lyxvarumärkena, och nu ska jag nämna några då, det är Mont Blanc, det är Donna Karen, det är Montclair, det är Lacoste, um, de har Ferragamo. Så de har en mängd olika hus där liksom huvudsystan inte är parfym då, självfallet. Eh, och det de gör är att de är otroligt duktiga på marknadsföring runt omkring det här. Så att bolagen, de, lyxvarumärkena, vill jobba med Interparfums för att de är så duktiga på att få, få ut budskapet, att liksom bygga varumärket som, som behövs. Så att eh, i takt med att, att man får nya varumärken och att de kan visa hur duktiga de är på att liksom bygga det varumärket åt dem på en liten del, eh, så, så får de också kan de få fler kontrakt. Men bara så att vi är supertydliga. De gör inte själva parfymen. Jo. De, de ah. gör parfymen och sen ah. lägger de ett varumärke på licens på den parfymen. Ja, det är väl egentligen tvärtom. De får, de får, de får licenskontraktet först. och ja. Sen får det här det lyxvarumärket som de jobbar med de får absolut komma med inspel på hur de tycker att det ska se ut. Men det är egentligen Ipar som bygger allt det här runt omkring parfymen. Så att Varumärket får en viss royalty på försäljningen men i huvudsysslan är att de, att de bara får hjälp med att, att synas på fler plattformar. Så att säga. Och Ipar de har ju inga egna fabriker, men de gör i princip allt i kedjan så att de, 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 producer, de tar kontakt med par, par, alltså näsan, mm. parfymörerna. De producerar, de, de ser till hur förpackningen ska se ut var det ska säljas, vilket pris man ska sätta. Och alla parfymer har ju alltid sen då kallas för flankers, det vill säga en sommaredition. och en vintern, alltså Mycket sånt runt omkring. Och De är väldigt väldigt duktiga på det. På det. Och Jag kan ju tänka mig att det här... Kina har ju en lyxkonsumtion som jag vet har varit jätteviktig mm. för menar, tar Louis Vuitton och mm. så vidare. så kommer nästan all tillväxt bara från Asien. Men i och med att parfymmarknaden som du nämnde inte har växt där så kanske mm. det finns en stor runway kvar? Ja, absolut. Och det är, det är därför vi, vi tror så mycket alltså långsiktigt på det här. På, på på aktien och det här innehavet. Kina är väl, hade ju runt 5 av omsättningen idag men växer då starkt. Nu har ju också Kina varit nedstängt under längre tid ja. under pandemin så att, så att vi kanske kommer se ännu mer framöver. För såklart, IPAR gick ju också dåligt i, i pandemin med tanke på att alla sitter hemma, ingen behöver lukta gott, man går inte på restaurang, man reser inte. Jag kan man tänka köper att inte att platsen var väldigt viktig. Ja, ja, ja exakt. Ja. Men det är också väldigt, väldigt intressant att titta på det för att, för att det här är ett grundalätt bolag som då två fransmän som startade för 40 år sedan och de är fortfarande kvar i bolaget. Och under då pandemin så då stoppar de precis all, allting som, som alla kostnader, all ny reklam, alla nya lanseringar och så vidare och höll ut under pandemin, för att sen komma tillbaka väldigt stark och mycket starkare i takt då med att man öppnade upp samhället. Mm. Och det kunde man ju göra för att man hade starka kassaflöden och stark balansräkning så att man hade liksom kunde pausa. Och om man tittar då i, i Kina så var ju det stängt under mycket längre tid. Man hade börjat se en tillväxt redan innan pandemin, men sen var det stängt under så lång tid. Så Det är ju egentligen först nu som man börjar se att, att, att den parfymmarknaden börjar komma igång. Av Bara ren nyfikenhet, på uppstuds, har du koll på hur det går med parfymer i Japan? Eller ändå var det här? Eh, Nej, det har jag inte. Men om man ska säga Japan är ju mycket annorlunda, resten av Asien exklusive Korea och Japan ja. är annorlunda. De, det är där man har liksom tio stegs hudvårdsrengöring eller hudvårdsrutiner eh, och, och väldigt eh, liksom koll på, på framförallt allt hudvård, vilket man ju också, också har på parfym. Eh, skulle säga generellt att, att det kanske framförallt är hudvård och inte lika mycket fokus på parfym. Men det, mm. det är bara. Nej, men jag vet såntal. att det är i alla fall många kineser som mm. åker till Sydkorea mm. för att handla. Mm. Mm. Det är uppgiften i Sydkorea att handla hudvårdskrämer och allt möjligt där. Det är samma sak i Japan. Så. Alltså, man kunde se långa rader utanför de här eh, japanska märkena med, med, med eh, kineser som stod med stora, stora väskor för att fylla då, med krämer. Men i, inte samma sak då med, med parfymer. Eh, hur ser du då på valutarisken i bolaget? För det, nu, nu är ju kanske en stor del av försäljningen i USA, men en del är säkert i Europa, mm. en del är i Kina. Eh, vad händer när... Eh, vad är deras kostnader i, förresten? Är det... Ja, men det är främst i dollar och euro. Okej, okay. det är deras kostnader. Ja. Ja, precis. Eh, det är klart att valutarisk finns. Eh, det är egentligen ingenting som, som vi heller lägger någon stor vikt vid. egentligen. Eh, oftast för att... Det blir oftast fel när man försöker tänka efter åt vilket håll det ska stärkas eller inte. Liksom. Utan... Ja, tack! Alltså jag, det, det finns ju ingenting som jag har mindre förtroende för än folk som tror de kan gissa hur valutan ska gå. Jag, jag, det är, det är helt, alltså jag, jag känner ingen som har blivit rik på valutatrading. Nej, nej. och så har vi nog också kommit fram till, och framförallt så är vi egentligen bara investerade i den långsiktiga tillväxten i bolaget. Och på lång sikt så spelar inte valutan någon roll. Utan, utan det är faktiskt vad, vad man gör i bolaget och hur man gör det. Eh, om vi går till eh, utdelningar här. Ger den här utdelning? Eh, kanske lite. Eh, jag har faktiskt inte, inte stenkoll på... Det är, det är inte stora utdelningar Nej. i så fall. Det inte, du köper inte den här för att det är för Nej, för okay. Utan du köper den för att den växer dubbelt så snabbt som marknaden och marknaden växer 56% 6 procent varje år. Ja, exakt. Då går vi vidare till nästa case. Och, eh, jag är nyfiken, för nu har det varit second hand, så nu har det varit parfym tillverkat med licens på lyxvarumärken och nu, vad har vi här? Ja, vi tar ett, ett industribolag, då, Core Main, och De är eh, distributör av allting, inom, allting till vatteninfrastruktur. Så att, om du tänker dig vattenmätare, ledningar, avloppsrör, allting som, som gör att, att, att vi har vatten i kran, att, att brandsäkerheten funkar i stora byggnader, avloppsvattnet rinner ut där det ska och så vidare. Så de är störst tillsammans med sin konkurrent Ferguson på marknaden som har ungefär 35 procent tillsammans. Så resten av marknaden är då fragmenterad. Och, eh, vi pratade här innan sändning om, om USA. Du har varit där eh, också. Ja. många gånger. De som har varit där vet att infrastrukturen eh, kanske inte är top notch överallt. Eh, och det gäller ju likadant med, med vatteninfrastrukturen. Mm. Eh, snittröret på vattenrör är 45 år i USA nu. 1970 så var det 25 år, snittrör. Det sker vattenläcker dagligen och det finns studier som visar på att 15 procent av renat vatten försvinner i läcker. Och om man då skulle byta ut hela det här systemet i den takten som man gör det nu så skulle det ta 200 år att byta ut hela systemet. Och då kan du tänka att, att de här rören håller som max 100 år. Så att det finns Eh, ofantligt stort behov av att rusta upp det här. Och det börjar man ju göra nu i de här infrastruktursprogrammen som man har i USA. Där man, där man har sett att man behöver, man behöver investera mer i vatteninfrastruktur. infrastruktur Det handlar ju inte bara om existerande rör, utan det handlar ju också om att man i många stater har torka. Vi har, miljön förändras. Vi får stormar och översvämningar överallt. Och någonstans så måste ju det här fungera. Och då är ju Core and Main då en, en stor vinnare i det här just på grund av att, att man distribuerar till i princip alla då som jobbar med det här. Nu, det finns flera tankar när du nämner det. Det första jag tänker på är, när du säger att resten av marknaden är väldigt fragmenterad, mm. är det här någon form av eh, eh, Glömde jag bort namnet? Förvärvare, ja, ja exakt, förvärvare Yes, det är det. Så att de, växer, de växer lite snabbare än marknaden. Marknaden växer någonstans runt 4-5 procent. Så att de tar marknadsandelar på den marknaden för att de är så stora och kända. Men sen har de ju, de säger själva att de vill kunna förvärva 1-4 procentenheter tillväxt per år. Och det, kan de ju verkligen göra med tanke på att marknaden är så fragmenterad i och med att de tillsammans med sin konkurrent har ungefär 35 procent av marknaden idag. Så det är ju en del av det här caset. Eh, väldigt viktig del i det här caset. Um, så att um, många olika ben då att kunna att växa på och framförallt då en underliggande tillväxt på marknaden i ett starkt behov att rusta upp infrastrukturen. Hur ser lösamheten ut? Den är bra. De har väl, Om vi tittar på rörelsemarginalsnivå så ligger den någonstans på 11 procent, mm. strax över 10. Den växer också lite. Grann, eller framförallt så finns det utrymme för marginalexpansion. Dels på grund av stordriftsfördelar. I takt med att de blir större så kan man ju köpa in billigare. Man kan, man kan hitta kostnader som man kan ta ut på olika sätt. Men man säger också att man, att man vill fokusera mer Fokusera mer på till exempel Private Label produkter och så vidare. Mycket mer skräddarsydda produkter till sina kunder för att på så sätt också öka marginalerna. Eh, avkastningstalen ligger ju också... Ja, så, så alla, alla de innehaven i vår fond har ju bra avkastningstal, bra rörelsemarginaler och så vidare. Lönsamma på nedersta roll. Och jag tänker bara... Eh, i det, här, det här är ett case jag funderar på. Vill du höra att de gör utdelning eller vill du höra att de bara köper nya bolag för pengarna? För det känns som det är... Men De har varit väldigt duktiga på att köpa bolag. Ja. Eh, så så att helst vill jag att, att, de, att de gör det. Sen är ju, det är ganska skönt att veta att, att de gör ju inte hundratals <laughs> förvärv varje år. Utan att de, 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 de tänker ju till, de låter inte skuldsättningen gå. Den kan gå över vad vi tycker det är tycker det är någon form av gräns. Men med tanke på att de har så starka kassaflöden så kommer de ner hela tiden. Så att de är ju väldigt eh, konservativa på det sättet. Och det tycker vi är viktigt, att man liksom inte skenar iväg bara för att det finns hur mycket som helst att förvärva. Utan de, de är sansade på det de gör. Och eh, när det kommer till just den här eh, branschen, hur eh, konjunkturkänslig är den? Ja, men det är ju eh, infrastruktur. Eh, ungefär 20 procent är mot privata aktörer. Eh, ungefär hälften är väl till nybyggnation ungefär. Så det är klart att det finns en, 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 en konjunkturkänslighet i det. Men precis som jag sa, <laughs> infrastrukturen är ju katastrofal i det här. Så att du har ändå någon sorts kudde som hjälper till i att ja. du måste... <laughs> liksom, om ett avloppsrör går sönder, du vill inte vänta på att fixa det. Liksom, utan det, det krävs att det funkar. Men är inte också det här lite politiskt att eh, det behöver göras satsningar på infrastruktur? Eh, ja. Och hur ser läget ut nu? Nu ser det ut som att det blir Biden och Trump som möts igen. Och, eh, det går att göra många Sparpodden och bara fokusera på den biten. Och det ska vi inte göra. Men generellt, hur mycket påverkar valet er? Det är en väldigt bra fråga och det kommer ju som du säger säkert väldigt många sådana frågor under det här året i och med att det är ett valår. Det är klart att det blir ju ännu en osäkerhet att slänga in i analysen när man tittar på bolag. Men i det stora hela tror inte jag att det påverkar så mycket och framför allt inte amerikanska småbolag som, som som verkar på den domestika marknaden. tänkte faktiskt på Det igår. Alltså det måste vara väldigt få presidentkandidater som går till val på att inte göra det bättre för, för liksom sina invånare och domestika bolag. Det är klart att om du har bolag som säljer mycket utomlands... Eh, man tänker att Det kan komma tariffer, som ju redan nu är en trend som vi ser att folk liksom blir mer protektionistiska. Det, det kanske man ska vara lite mer orolig för. Eh, också den typ av bolag som, är en, som har en stor försäljning mot en stor kostnad i statsapparaten, till exempel hälsovårdsbolag. Eh, också där kan det ju finnas utspel eh, som, som kan vara negativt för de bolagen under ett sånt här år. Men generellt sett, och för den fonden som jag och Jessica förvaltar så... Egentligen borde det bara vara bra med att mer, som du säger, mer satsningar, inhemska satsningar, kommer då förhoppningsvis fram. Med det känns med. Varje år brukar det vara så här läkemedelsbolagen brukar ha det tufft under valår för att det kommer en massa utspel, vi måste göra det billigare med medicin och så vidare. Och så händer det aldrig! Det blir det, aldrig såhär. Så, ja. det, det, till viss del har du ju rätt. Alltså det, blir, det är ju turbulent ett år och det är det vi försöker göra. att vi inte, Vi fokuserar i princip ingenting på makro. Eh, liksom, vi tittar inte på räntan, vi tittar inte på val på det sättet. Utan vi tittar på det här bolaget. Kommer det här bolaget finnas kvar om 50–100 år? Eller, vi behöver inte överdriva, men om 50 år. Kommer det vara större? Hur har det gått i tidigare kriser? Har de klarat det bra? Ja eller nej. Eh, och det, är ju, det är ju där som det intressanta är. och Det är klart, ett år till annat så kanske de förlorar lite grann men på det långa hela så, så borde... De här, de här grejerna bara var ja, en, en liten storm just nu. Eh, nu tänkte jag ta lite sant eller falskt. Oreda. Så mm. du får eh, ja, tumma upp eller tumme ner. Det är roligare att förvalta aktier i USA än i Japan. <här> eh, sant, kanske, för att jag gör det just nu. Ja. Alltså jag tänkte ju att det var... du får fått höra berättelser från dig om hur... Det kommer som en entourage och det är eh, mycket fokus på... att... De, det är väldigt svårt att få svar. Ja, men och, oh, men när, de väl, när de väl säger någonting så gäller det, men det, det kan ta tid. Det kan ta tid, fast det är också väldigt intressant med den marknaden. Jag älskar Japan. älskar att och, och Jessica och jag förvaltar också en global eh, småbolagsfond med hållbarhetsfokus, en här artikel 9-fond. Nu, nu när jag får investera i Japan igen, så så är det ju jätte, jätte kul. Åh, Gud. Ja, Jag vet inte, ja. jag kanske ångrar mig. Jag vet inte. Får man säga pass? Ja, – nu, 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 Ja, vi säger det. – ja. ja. <laughs> halv, halv Halvt, ja. Eh, de amerikanska bolagen är en förvaltares dröm. Fokus på vinst, vinst, vinst. Ja, – Ja. Det finns ju annat än, än vinst såklart också. Men det är ju en, säga, en enklare marknad för en investerare. Man, det är lätt att hitta vad man letar efter. Du skulle kunna tänka dig att flytta till USA? Nej. Nej? okej okay, <laughs> det är falskt. Jaha. Eh, du följer det amerikanska valet. Om du är ärlig, det är rätt tröttant, tjatigt och överexponerat medialt. Lägg inte stor vikt på det. Det är sant. Det lägger jag inte vikt på. Alls. Du gillar USA, men maten i Japan är mycket bättre. <laughs> ja. Sant. Ja. Sant. <laughs> uh, och det är ju ingen contest tycker jag. Det, är, uh, <laughs> alltså det, det finns jättemycket vad skulle säga, god mat i USA. jag skulle säga att det mesta, förutom hamburgare, liksom, är ju inte amerikanskt. Utan det finns så här kanonbra sushi när man har varit där. Uh. Kanonbra, uh. Men det är ju uh, så kommer kockar från Japan. och det är liksom, uh. Men nej, det är, det är väldigt speciellt med de här länderna. En sak jag dock reagerat på är ju att infrastruktur, om vi pratar infrastruktur. Mm. I Japan, mm. alltså ta tåg, det är ju kanon. Mm. Det funkar hur bra mm. som helst. Mm. Kina, trots den stora skalan, det funkar kanon. Mm. USA, alltså... Äh. Ja, jag vet. Ja. Och det, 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 det är ju ett sånt starkt behov på infrastruktur och av liksom, både mjukvara och hårdvara i allt. Eh, men, men även de som, som stiftar lagar och ger pengar och sätter program, de, de, de behöver ju <laughs> De använder samma vattenrör som, som alla andra, troligtvis. Och de, de åker ju på samma, samma vägar. Eh, de, ja, man vet ju att järnvägen också måste rustas upp. Så att, så att, det händer ju. Det, det, det kanske inte så snabbt som man hade önskat, men såklart så investeras ju i det. En sak jag också tänker på är bland de bolagen du investerar i, hur mycket. Det har ju varit prat om inflation och så. Hur mycket har de påverkats av inflationen i USA? Um. Ja, men jag, med tanke på att vi investerar i marknadsledare som har en etablerad produkt på marknaden som har funnits troligtvis länge då, med tanke på att de har en liksom, stark lönsamhet och allt det där. så har, Om vi tittar på förra året till exempel, eller egentligen alla år, så har den typen av bolag som vi investerar i lättare då att kunna höja priser och få igenom prishöjningar. så att, eh, Jämfört med marknaden så har vår fond klarat sig bättre i ett sånt här lägen när vi har inflation, recessionsoro och så vidare. Just på grund av att man har ett starkt varumärke, bra produkter. Alltså helt enkelt när priset för deras kostnader ökar så kan de ta ut det på kunderna för att de är <coughs> bara bäst på sin marknad. Mm, exakt. Eh, med det så undrar jag om... För även räntan har ju gått upp i USA. Eh, men de hade ju inte minusränta som vi hade. Mm. Utan den har ju gått upp från eh, tidigare högre nivåer. Uh, hur mycket har det påverkat um, sentimentet i småbolagen? Alltså, här i Sverige, då var det liksom, eftersom småbolagen är, inte syns i storbolagslistan så märker vi inte av det på samma sätt. Mm. Men det har ju varit en börskrasch. Mm. Alltså, det har ju varit armageddon för uh, småbolagen här i Sverige. Men hur var det i USA då? Det var väl, det är klart, när du har inflation, när det är mer osäkerhet på marknaden så är det mer ett mer skörare läge för småbolag. Så att om, särskilt om du, inte, om du inte gör vinst. Då får du troligtvis inte mer kapital i en marknad där det är mycket dyrare att, att både låna. pengar pengar. och få pengar. Även bolag som har, som har mycket lån får det ju mycket högre kostnader när, när räntan går upp. Så den typen av bolag hade det ju mycket sämre. Sen om man tittar på den, bolag, de, den typen av bolag som jag och Jessica investerade i... Vår fond gick upp 25 i kronor förra året. Det hade varit mer i dollar i och med att kronan stärktes förra året. mot dollar. För där har man ju då igen... nästan, jag ska inte säga att, Det är klart att vi hade bolag som, som, som hade det sämre och, och kunder som kanske väntade lite med att göra större investeringar. och så vidare. Men just det att man... Att, om man har då en stark balansräkning och brukar som Core Main till exempel eller andra bolag som vi har i fonden som gör förvärv... Att helt plötsligt kanske få lite mindre konkurrens på den marknaden och faktiskt kunna göra förvärv där priserna inte skenar iväg för att du har private equity som, som strösslar pengar överallt. Eh, det på det sättet kan vara ganska bra eh, under den här typen av marknad. Men såklart, generellt sett för småbolag i den här typen av marknad så är det ju precis, precis som i Sverige. Ja. ja, men det var väl kanske det man hade önskat med serieförvärvare. Det är när det är sämre tider man önskar att de har en stark balansräkning så att mm. de kan göra förvärven. Inte... Är det motsatta. Mm. Men med de orden så sätter vi en punkt för USA och småbolag. Stort tack för att du var här Linn Hansson. och Din fond är Dinurgarje US Small and Microcap. Det Den stämmer. finns på Nordnet och alla de här bolagen finns också på Nordnet. Det var allt vi hade om amerikanska småbolag. Men nästa vecka är vi tillbaka. Då är det faktiskt nordiska och framförallt svenska småbolag som är på tapeten. Vi ses då. Tack så mycket. Tack Ara. Tack, tack.